Denna videon kommer nog en del som inte vill tro på det som står i Bibeln. Jag vet inte vad jag ska kalla det, bli irriterad på eller så vidare. Men jag ska försöka förklara mig så att ni inte tar det fel. Så här ligger det till. När en man och en kvinna gifte sig, så för det första vill jag inflika med, men det är självklart, men Gud skapade sex för att man ska ha efter man har gift sig. Så om du kallar dig kristen idag och är ihop med en kvinna, om du är man eller tvärtom, och har sex och inte är gifta, då lever ni i otukt. Och ni har ingen relation med Jesus. Ni är på väg till helvetet. Men för er som lever som man ska, som då väljer att vara med någon och gifte sig, så är det så här att Bibeln säger mycket tydligt att mannen äger kvinnans kropp och kvinnan äger mannens kropp. Och det som det betyder är att den ena får inte neka den andra att ha sex. Självklart får man ju vara mänsklig och respektera om den andra skulle vara riktigt, kanske vara sjuk eller någon gång verkligen vara för trött eller var för stressad eller någonting sånt. Det är självklart, det står inte här. Jag ska snart läsa från Bibeln. Men det är ändå en självklarhet. Man måste respektera varandra. Men det måste man även göra när det kommer till begären, när det gäller sex. För att man kan inte ha en kvinna till exempel som nekar en sex hela tiden. Det får hon inte göra, då syndar hon. Eller om mannen skulle göra det till kvinnan, då syndar han. Jag ska läsa om äktenskapligt samliv. I fråga om det ni skrev svarar jag: det är visserligen bäst för en man att inte röra en kvinna, men för att undvika otuktsynder ska varje man ha sin hustru och varje hustru sin man. Mannen ska ge sin hustru vad han är skyldig henne och på samma sätt hustrun sin man. Hustrun bestämmer inte över sin kropp, det gör mannen. På samma sätt bestämmer inte mannen över sin kropp, det gör hustrun. Håll er inte borta från varandra utan möjligen för en tid med bådas samtycke, så att ni kan ägna er åt bönen. Och kom sedan tillsammans igen, så att Satan inte frestar er, eftersom ni inte kan leva avhållsamt. Men detta ger jag som ett råd, inte som en befallning. Helst skulle jag vilja att alla människor vore som jag, det vill säga singel. Men var och en har sin gåva från Gud, den ena av sitt slag, den andra av ett annat. Detta var första Korintierbrevet 7:1-7. Så leder det till. Så leder det till, mina vänner. Ha det bra, hej.